Men då kör vi en till lektion och den här gången ska det handla om algebra och att räkna med så kallade polynom. Och som alltid när man inför nya begrepp så här så känns det ju väldigt bra att någonstans landa i vad sjutton man menar. I det här fallet polynom, vad är det för någonting? Ja, ett polynom är en summa av heltalsexponenter. Eller egentligen av variabler med heltalsexponenter, om man nu ska vara lite petiga. Och det är krångligt att förklara det med ord, så här är det nästan lättare att ge exempel på vad det är. Till exempel, och nu tar vi några polynom. X5 plus 3, X4 plus 5, X2. Ett typiskt polynom därför att alla de här är heltal. Ett till polynom. 7 7x plus 4. Ett litet enkelt polynom. Kan man ju tycka att, ja men vadå x? Det är ju inget heltal. Nej, men x är samma sak som x upphöjt till 1. Och i den här världen så kan man då också tänka sig att 4 skulle kunna ses som x upphöjt till 0. Som därmed också uppfyller villkoret att vara en heltalsexponent. Det är dessutom värt att påpeka, vilket jag inte har varit så tydlig med här. Det är inte bara heltalsexponenter, det måste vara positiva heltalsexponenter. Så därför ändra det. Positiva heltalsexponenter. Till exempel att alla de här är positiva heltal. Och något som inte är ett polynom. Ja. Exempel på icke-polynom. Om man då helt plötsligt har någonting som inte har ett positivt heltal, till exempel x upphöjt till minus 2. Eller x upphöjt till 0,5. Då är det definitivt inget polynom därför att de där exponenterna är inte positiva heltal. Yes, så där har vi vad ett polynom är och nu ska man då räkna lite grann på sådana här. Och det är egentligen inte så mycket nytt för att man har ju räknat på det här i vanlig algebra. Man ser dem som olika sorter. X5 är en sort, X4 är en annan och så vidare. Och så klumpar man ihop dem av samma sort. Men det som egentligen är det nya nu då, det är att multiplicera polynom. Hur går det till? Ja, det funkar egentligen enligt gamla regler. Det är bara att vi måste försöka se dem på ett nytt sätt. Men den gamla regeln som jag här pratar om, det är om man har en siffra framför en parentes. Så har vi lärt oss att det är samma sak som att alla delar i parentesen ska multipliceras med den här siffran. Det är den regeln man använder även här. Och därför i det här exemplet så utgår jag från just den situationen. 5 gånger 3 plus x. Ja, enligt tänket så ska femman in och multipliceras med 3 och 5 ska multipliceras med x. Jag nöjer mig där. Jag bryr mig inte om att räkna ut det där till 15 plus 5x för att visa på det generaliserbara. Skulle vi vilja byta ut femman mot till exempel ett ö? Ja, då går ju det alldeles utmärkt. Det är bara att byta alla femmor mot ö. Nu är det ö som ska in i parentesen. Och anledningen till att jag gör det här är för att då blir det ganska intuitivt att
Det spelar ingen roll vad man har framför. Det ska ändå in på alla ställen i parentesen. Så att om nu det som står framför var ett ö, ja då blev det ett ö där, ett ö där. Om det var en femma, då blir det en femma där och en femma där. Och som i sista fallet, om det som står framför är en parentes, så ska den där parentesen multipliceras med 3. Och den ska multipliceras med x. Enligt exakt samma tänk som på raderna ovan. Och då ser man att det här leder till att man får två nya sådana här multiplikationer. Så att nu ska trean multipliceras med 5 och så ska trean multipliceras med minus 3. Så ska x multipliceras med 5 och med 3x. Så det här kommer leda till 4 stycken termer. Och vad var det egentligen för 4 termer? Jo, det var helt enkelt en term som sa att trean, den här, den multiplicerades med både femman och den där minus 3x. Det var de två som den gav upphov till. Och på samma sätt så gav det här x:et upphov till 2 stycken termer när det multiplicerades med de andra i den första parentesen. Så därför orkar man sällan skriva upp det på det här sättet. Därför det kommer ändå bli någon slags princip att alla ska möta alla. De 2 stycken termerna i första parentesen ska möta de 2 termerna i andra parentesen. Det kommer bli en term för varje möte. Eller vad man nu ska kalla det. Så det här leder till någon slags princip som gör att man ganska lätt kan få till det här. Nämligen det jag har valt att kalla alla möter alla-regeln. Och den gäller ju oavsett om det är som här, möten med 2 termer. Se det som en parmiddag. Paret A plus B ska möta paret C plus D. Alla, de kommer hälsa på varandra. A ska hälsa på C och A ska hälsa på D. Men A behöver ju inte hälsa på sin egen partner. Och på samma sätt så ska B hälsa på C och B hälsa på D. Och där får vi de 4 mötena, de 4 termerna. Hade det inte varit en parmiddag utan 3 stycken, 2 stycken triosar som möts, ja då kommer det bli 9 möten. För alla ska möta alla. 3 gånger 3. Så principen är helt enkelt att håller man bara reda på vilka man redan har tagit, ja då spelar det egentligen ingen roll hur man skriver upp det. Så att när vi ska genomföra några polynommultiplikationer så ska vi göra på det sättet som man brukar ha som någon slags standard. Men det finns alltså inga rätt sätt att skriva, bara man får med alla 4 termer. Men ett sätt man brukar ha, det är att tänka att man först tänker att det första i det första paret ska möta det första i det andra paret och visa det i form av en pil. X ska möta 2x. Då får man 2x upphöjt till 2. Sen ska x möta minus 4. Det leder till att det blir minus 4x. Då är x färdigt. Då ska 3an in i bilden. 3 möter 2x. Då blir det plus 6x. Som att det är en plus 3 som möter en plus 2. Sen möter en plus 3 en minus 4. Plus och minus, olika tecken. Då blir det minus 12. Och det här kan vi förenkla lite grann eftersom vi har 2 termer som innehåller x. 2x, 2 är själv, men minus 4x plus 6x blir plus 2x. Och där har vi förenklat. I det andra fallet, ja, då har vi någon slags par som möter en trio. Vi kommer alltså sammanlagt att få 6 stycken termer. En för varje möte. Och även här. Först ska 4a möta 2a upphöjt till 2. Då får man 8a upphöjt till 3. Sen ska 4a möta 3a. Då får vi 12a 2. Sen så ska 4a möta 5 och då får vi 20a. Nu är 4a färdig. Då är det dags för 3b.
Och här ska 3b möta 2a. Då får vi 6a kvadrat b. Sen så ska 3b möta 3a. Då får vi 3 gånger 3 är 9. Och a i b. Och slutligen så ska 3b möta 5an. Då får man 15b. Så där har vi alla sex termer. Så det blir ju lätt ganska grötigt. Nej. Varje pil här svarar mot ett av de här mötena. 9AB fick vi av den där pilen. Ja, ni fattar principen. Till färgerna. Så. Men det som brukar vara problemet det är att det här parentesmultiplicerandet det ska även skötas tillsammans med förenklingen och tillsammans med gamla teckenreglerna. Det här att minus framför parentes leder till att man byter tecken inne i parentesen. Allt det här ska försökas hållas koll på samtidigt, vilket leder till att det blir lite tungan rätt i munmatte över det. Så vi tar några exempel här för att visa hur det kan se ut. 6x2 minus 2x minus 3 gånger 3x plus 2. Då genomför vi den där multiplikationen först. Och sen så sparar vi i någon mening det i en stor parentes. För att inte göra fel på tecknet. I en stor fet parentes. Så här får vi alltså 6x2 minus, och nu ska vi genomföra multiplikationen. 2x ska möta 3x, det blir 6x2. 2x ska möta 2, det blir 4x. Minus 3 ska möta plus 3x, det blir minus 9x. Och minus 3 ska möta plus 2, det blir minus 6. Och nu har vi minus framför den här parentesen. Det innebär att vi ska byta tecken inuti. Så det som vi kommer få ut av det här är fortfarande samma siffror, men vi ska byta tecken. Pluset ska byta till ett minus, minuset ska byta till ett plus, minuset ska byta till ett plus. Och därefter ska vi förenkla. 6x2 minus 6x2 blir inga x2 alls. Tar ut varann. Minus 4x plus 9x borde vara plus 5x. Och plus 6. Och där har vi genomfört det. Och ni förstår att det kan bli ganska knöligt. För att det är lätt hänt att man någonstans glömmer att byta något tecken. Och så får man ett tokigt resultat. B-uppgiften då? Ja, 3 gånger x minus 4 gånger x plus 2 minus 3x2 plus 6x. Står det så? Ja. Ja, parentesmultiplikationen först. Men vi har en 3. Då kan man välja om man vill ha 3an först eller om man vill behålla 3an till sen. Men om man har 3an först får man inte göra misstaget och tro att 3an ska in i båda parenteserna. Utan obs. 3an ska bara multipliceras in en gång. Det vill säga i en parentes. Så om jag nu väljer att låta 3an hoppa in först. Så kommer vi att få den där. Nu är 3an färdig och den påverkade inte den andra ett enda dugg. För att verkligen förtydliga den där grejen så gör vi en sån där markering. Sen har vi inte gjort så mycket mer. Nu ska vi göra parentesmultiplikationen på
polynommultiplikationen av de här båda. Alla möter alla principen. 3x2 plus 6x minus 12x minus 24. Och sen har vi minus framför parentes. Byter vi tecken. Det är den här parentesen som vi snackar om. För tydlighetens skull. Minus framför den. Ja, det betyder att det kommer ha minus 3x2 minus 6x. Den första parentesen är ju ett plus framför, så den behöver vi egentligen inte ha kvar. Och nu är det bara en fråga om vad blir färdigt efter förenklingen. 3x2 möter minus 3x2, tar ut varann. Plus 6x möter minus 6x, tar ut varann. Minus 12x minus 24 verkar vara det enda som är kvar. Med risk för att ha gjort slarvfel någonstans på vägen så borde det här vara slutsvaret. Så det här kan man alltid kontrollera om man vill. Och ett sätt att kontrollera dem är att det vi har gjort här, det är ju en förenkling. Och det ska gälla för alla värden på x. Så då kan man ta ett valfritt värde på x och se att det blir samma svar. Till exempel. Till exempel x lika med 1. Slutsvaret säger att vi har minus 12 gånger x minus 24. Om vi då säger att x är lika med 1, så blir det minus 36. På ursprungsuttrycket, det är fortfarande samma uttryck, så det borde bli precis samma värde för samma värde på x. Ja, då får vi skriva in det. 3x minus 4. Och parentes x plus 2 minus 3x2 plus 6x. Om vi nu byter ut alla x mot 1, så ska det här förhoppningsvis bli minus 36, om vi nu har gjort rätt. Och det är alltid en risk att man gör slarvfel i det här läget, även mattelärare. 1 minus 4, 1 plus 2 minus 3 plus 1. 3 gånger minus 3 gånger 3 minus 4. Ja, det blir minus 27 minus 4 som är minus 31. Och vi fick det till minus 36. Ja, då har jag uppenbarligen någonstans har jag gjort ett slarvfel förmodligen. Någonstans har jag blivit ett... Ja, men jag ser felet här. 3 plus 6, inte 3 plus 1. 3 plus 6 är ändå 9. Det här står minus 9. Där. Då stämmer det. Och stämmer det för x lika med 1? Ja. Då är det troligt att det är rätt. Vill man vara riktigt säker så testar man förstås med något annat också. Men det tänker jag inte ägna massa tid åt. Det kan man dessutom göra med räknaren om man känner sig manad. Men annars är det bara att prova lyckan på de uppgifter som finns i boken. Och det här är någonting som återkommer hela tiden. Men lycka till!